står vi här ute hos Mikael Fransén från Skänninge Maskinstation. Och han har ju investerat i en Alfa. Hur många hektar sprutar du per år ungefär? Ja, ungefär 4000 hektar på två sprutor. Den här och sen en 24 meters kommaler fokuserad. Och den här är ju en 36 meters då? Ja, och den andra är 24. Och så kan du även köra 24 med den här? Ja, ja. Sen rampen här är ju utrustad med autoterräng. Hur känner du det? Fungerar? Ja, det fungerar utmärkt. Ja. Det, utan skulle det inte gå att köra. Den gamla sprutan var ju stödhjul på rampen. Det behövs ju inte. Den är väldigt stadig ramp. Och den fungerar bra när du kör, ja, 24 meter också? Ja, det gör den. Med de två extra sensorerna. Ja. Och det stora när man i transport så blir den ju lika smal som sprutan är i sig. Den gamla Alfan har varit ju väldigt bred i transport. Ja, precis. Med gamla rampen. Den här är ju bara 2,55, ja, fast den är 36 meter. Ja, så den tar ju ingen plats på vägen nu. Så har den ju negativ tilt också. Ja, just det. Ja. Det är en stor fördel. Vad är det bästa med den här Alfan då? Ja, jag hade ju en Alfa innan, men den här är ju luftfjädring på. Så den här går ju mycket mjukare, både på väg och i fält. Och alltså, sikten är ju jättebra. Man ser ju, du har ju full vy över alltihop. Du har inget bakom, du ser bakåt och runt om. Den här är ju utrustad med AutoSelect, där vi använder två munstycken så du kan växla emellan och även ett automod. Är det någonting du använder dig av? Ja då, det gör jag när man, och både och. Men framförallt, jag kör mycket, ja, det mesta är spannmål och potatis. Och i potatisen då ska det upp i vattenmängd och då ska man ut och vrida på munstycken. Annars är det bara att skifta. Antingen så kör du på automod, då skiftar den själv när du kommer upp. Eller också väljer du ett större munstycke eller mindre munstycke vad du behöver. Varför valde du Hardy som märke här? Ja, jag har haft Hardy förut i många år och det är bra kvalitet, bra service. Okej, sista frågan här då. Vad är det allra bästa med den här Alfan? Det allra bästa, ja. Det är nog helheten, tror jag. Allt. Det har varit riktigt bra med den här rampen och munstycksautomatiken och allt typ som. Ja, det har varit bra. Helhetsintrycket alltså. Ja, det är helt. Okej, okay. Ja, tack så mycket då. Ja, tack.